Än är inte ny vågslut. Det återstår 55 minuter nästan. 55 minuter som kommer att innehålla mycket ny våg nostalgi. Bland annat så dyker ett par gamla ny vågveteraner upp. Men det ska också bli ett inslag om Johnny Thunders revanschturné i Sverige. Vi ska dock börja programmet med en tankenöt. Men eftersom det är det sista programmet så ska ni få svaret på gåtan sist i ny våg. Så spetsa öronen. Gåtan är helt enkelt: vilken känd person har sagt följande? Jag föredrar skinheads framför hippies. Hippies är så medelklassiga och snobbiga. De vet inte hur arbetarungar har det. Nå, vilken känd person är det som har sagt detta? Och medan ni tar fram papper och penna och grubblar på svaret så ska vi ta och lyssna på en ny singel med amerikanen Monte Casasa. En låt som handlar om att bygga trappor till helvetet. Monte Casasa, Stairway to Hell.
Monte Cassasa Stairway to Hell. För ett år sedan så skulle före detta New York Dolls-gitarristen Johnny Thunders göra en turné i Sverige. Det började med ett stoppat framträdande i tv-programmet Måndagsbörsen och slutade med svarta rubriker och skandalskriverier i kvällspressen om Thunders drogproblem. Ett par veckor senare dyker Johnny Thunders upp igen för ett nytt turnéförsök och för att få revansch för det förra misslyckandet. Kraven från turnéarrangörerna är stenhårda. Uppträder Johnny Thunders drogad avbryts turnén omedelbart. Första spelningen på turnén är i Göteborg. Men trots kraven från turnéarrangören låter det så här när Thunders kommer upp på scenen. Hey you kids, I got a promise for you tonight. If I make it to the ultimate rock show, I'm gonna die on stage tonight. Alright, listen, I fucked 65% of your girlfriends. I don't even got the drip. It's sort of like the fucking, Andy Mayberry. All right. I don't sing songs in the past about clouds and queens. I think they're gonna fly off up to the stars. Skandal. Aha, vänta på sitt fan. Va? Jare! Come on! Any guys want to buy a black George Harrison Gretsch bottle? Real cheap. Inom loppet av 15 minuter inleds och avslutas Sverige-turnén. Thunders är så drogad att han inte klarar av att hänga på sig gitarren. Än mindre att stoppa in sladden i gitarren. Tre låtar försöker man se på innan man ger upp. Inte någon av låtarna klarar man av att spela. Thunders är så drogad att han knappt kan stå på benen. Ett par gånger ramlar han ned från scenen och får hjälpas upp av publiken. Det slutar i totalt fiasko. Så ett år senare, för ett par veckor sedan, så är Johnny Thunders tillbaka för att göra ett allvarligt försök till revansch. Första spelningen i Malmö och enligt alla rapporter är det en mycket bra spelning. Så kommer Thunders till Göteborg, tillbaka till den klubb där han misslyckades så kapitalt för ett år sedan. Det är mycket folk och Johnny börjar med att tacka alla som kommit och ber så hemskt mycket om ursäkt för de misslyckade 15 minuterna förra året. To thank all you goddamn Guttenberg kid olders. I really appreciate you coming back. Sorry about the last 15 minutes shit I had. The kids are alright. I can't help it, you kids smell a fish, but you're alright anyway. Anyway, I want to know something. Anybody in the audience take drugs? No! That's what I like to hear. Yeah. Milk and cookies, right? Yeah! I tell you, I feel a lot better since I don't take drugs no more. I feel a lot better.
I feel like I'm in fucking jail. Not really, all kidding aside, I really gave up drugs. I feel like a new person. I feel like a fucking mental retard. Johnny fortsätter med att fråga om någon i publiken drogar. Alla skriker nej och Johnny svarar: det var precis vad jag ville höra. Mjölk och kakor, va? Och så skrattar han. Thunders fortsätter att berätta att han håller på att trappa ner drogandet och att han känner sig som en ny människa. Och det är en ny människa som står på scenen. Jämfört med förra året är det som natt och dag. Musiken är rå, skitig, larmig rock'n'roll. Årets bästa konsert i Göteborg. Att sedan fortsättningen av Sverigeturnén blir lite halvdan är bara att beklaga. I Nås Folkets Park börjar Thunders lira först klockan 2 på natten. Och i Stockholm kan han knappt stå på benen, men får dåligt samvete och revanscherar sig på en hemlig extraspelning. Turnén avslutas i Karlshamn på drogfria rockslaget med en drogfri kanonspelning. Till och med Karlshamns 60-årige kommunfullmäktige ordförande stampar takten med fötterna och säger belåtet: det svänger John Grabben. Låt oss avsluta det här inslaget om Johnny Thunders Sverigebesök med att lyssna på en låt från Thunders suveräna kassett Too Much Junkie Business. Låten är en hyllning till Thunders döde kompis Sid Vicious. Ni vet, den gamle Sex Pistols-basisten. Låten heter Sad Vacation. Let's go!
Sad Vacation, ett spår från Johnny Sanders suveräna kassett Too Much Junkie Business. Och så lite svensk nya vågen punk nostalgi från 1978, kriminella gitarrer, vårdad klädsel. Kriminella gitarrer och vårdad klädsel, en riktig nostalgitripp tillbaka till 1978. När Nyvåg sattes igång hösten 1980 så sändes programmet 3 dagar i veckan. Måndag, tisdag, onsdag från 4:30 till 4:45. Men programmet blev väldigt populärt och man beslöt att från och med hösten 81 så skulle Nyvåg bli 1 timme långt. Och när Håkan och jag körde igång hösten 81 så var det första vi gjorde att banda in ett par sessions med olika grupper. Ett utav de sessions jag spelade in var med Göteborgsgruppen Troublemakers, och från det sessionen ska vi lyssna på en riktig hitlåt. Vi ska lyssna på låten Göteborg. Somebody!
Staden Göteborg med Göteborgsgruppen Troublemakers, ett spår ifrån Session som jag spelade in hösten 1981. Med mig i studion har jag idag tre stycken ärrade nyvågveteraner. Det är Ulrika och Christian, två utav de första programledarna. Och så Klarin som hoppade på vintern 1980 och hjälpte Ulrika med programmet. Christian, hur kommer det sig att du började med Nyvåg? Ja, det var hösten 1980, eller på sommaren då, slutet på sommaren, som två producenter på radion frågade mig och Ulrika Malmgren och Johan Nilsson om vi ville ha varsin kvart i veckan med Nyvåg. Och orsaken till att jag ville ställa upp och göra Nyvåg, det var det att jag tyckte att det var mer än bara musik. Det var en rörelse bakom, det var folk ute i landet som startade föreningar, de började trycka upp sina egna tidningar och spelade en massa musik. Det var självaktivitet. Och ja, det tyckte jag var kul. Och jag höll på då i ett år med Nyvåg. Och det blev väl, då blev det ett väldans liv om låtarna som vi spelade. Och det var aldrig jag själv som blev radionämnsanmäld, utan men det var låtarna. Och bland annat så var det var fyra låtar. Det var en som hette Kuken i styret, som handlade om en stackars kille som ute och åkte motorcykel och åkte omkull, och så fick han kuken i styret. Och det var en tragisk historia, och den blev alltså fälld av radionämnden. Och det där tyckte vi var lite absurt, för att samtidigt så spelas det då i och för sig musikaliskt snygga amerikanska discolåtar i radion som kan ha texter som är på engelska som är rent sadistiska, va? Men ja, vi fick en väldig lyssnarrespons på programmen. Det skickades in massor med brev och namninsamlingar för att Nyvåg skulle få utökad sändningstid. Det var det som var väldigt roligt med programmen, att vi spelade mycket hemmagjord musik också. Och att vi kunde experimentera med formen. Vi kunde göra program där man inte bara, som i det här programmet, att man inte bara sitter och pratar och spelar plattor. Man kan säga att det var ett bevis.
som ett bevis med rädsla från Lund. Nivå var ett bevis på att det jäste i landet, men det var ett bevis som kom lite sent. Det var ungefär 3 år efter den första punk- och nyvågbanden kom som radion kom på att man kanske skulle göra en programserie om det här. Och det är ett av problemen för radion, det är att de inte får nytt friskt blod, och de som jobbar extra som vi gör då, de får bara jobba en viss tid. Så det var inte frivilligt som vi slutade göra programmet, och det är inte frivilligt som de som håller på med nyvåg lägger ner programmet nu heller, utan det är på grund av att bestämmelserna är såna. Jo, Nyvåg låg rätt roligt till i sändningstid i början. Det låg alldeles före Dagens Eko. Och det fanns en del som satte på Nyvåg då av misstag när de skulle lyssna på Dagens Eko. Och då fick de in Nyvåg som var morgondagens eko. Och då kunde de bland annat få lyssna på den här låten. Gud med Ebba Grön. Det är ju en låt som står sig, eller hur, Klarin? 1, 2, 3, 4. Vi spelade den i det första programmet som jag var med i då. Ulrika hade hållit i Nyvåg hösten 80 och så hoppade jag på där i slutet på hösten. Hon kände sig ensam. Och det var så mycket brev som jag öste in då. Ja. Från både aggressiva och andra. Så det var lite mycket att svara på där. Så det var bra, Karin, med sig. Det var folk som ville ha offentliga ursäkter till dem. Folk som Gösta Bohman och kungen och allt möjligt som de här låtarna handlar om ofta då. Mm. Det var väldigt mycket radioanmälningar, även anmälningar på saker som vi sa då. Fast vi blev aldrig fällda för någonting som vi sa, utan det som blev fällt, det var alltså låtar då. Vi tyckte det var viktigt att ha teman i våra program. Vi brukade tänka ut vad vi skulle prata om innan och så. Olika saker. Och det programmet handlade alltså om image och sånt. Ska vi lyssna på Skabb? De vuxna säger att barndomen är den bästa tid man har. De vuxna säger att barndomen är den bästa tid man har. Då är man fri. Då är man fri.
fri och framtiden är klar. Framtiden är klar. De vet inte hur fel de har. De vet inte hur fel de har. Slipper spela moppen. McDonalds hamburger var. Den ljuva ungdomen. Jag vill ta det par. Varenda vän man har. Den ljuva ungdomen. Två dagar. Inte dör kvar. När man går i skolan ska man inte ställa krav. Jobba med elevrådet ger knappast resultat. Provist man är död. Provist man är död. Och snart blir deras slav. Snart blir deras slav. De vet inte hur fel de har. De vet inte hur fel de har. Flipper, spel och moppe. McDonalds hamburger var. Den ljuva ungdomen. Det var Den ljuva ungdomen med Skabb. En gammal favoritlåt. Mm. Ja, och alla de här breven som vällde in. Det var ju verkligen en otrolig massa olika människor som skrev då. De flesta breven var ju kärleksbrev. Det var ju brev som skrev, det här är det bästa program som någonsin har sänds och så vidare. Och ni får aldrig sluta. Och ni är veckans höjdpunkt då för, ja, sådana som bodde på ställen där de aldrig fick någon chans att lyssna på den här musiken. Men vi fick oerhört hatiska brev också. Så ibland blev man faktiskt riktigt ledsen. Nästan lite rädd faktiskt. För en del ville att man skulle bli utvisad utomlands och insatt på någon mentalsjukhus eller ja, helst. Vi var vägskickade någonstans långt bort. Man blev på något sätt utpekad som någon slags ungdomsförförare eller någon som drog ungdomen ner i eländet. Det fanns folk som skrev föräldrar, någon som skrev till exempel, här har man slitit hela sitt liv för att uppfostra sina barn till hederliga och omtänksamma människor, men så blir alltihopa spolierat på några minuter. Och det var alltså vårat fel då i det fallet. Ja, och jag tyckte att det började bli lite väl trist med det här då när de började klippa i programmet. Man fick inte säga vad man ville längre alls. Till slut kändes det som en stor censur. Ambulanser byttes
bort mot hemmets säkra ro. Det var Kommando Musse Pigs första singel, Dagen utan ände. Den dök upp här i mars 81 och jag blev mycket uppmuntrad av att höra den. Ja, nu när vi har fått komma in här på Sveriges Radio än en gång så skulle vi vilja passa på att hälsa till Sveriges alla fångar, narkomaner, självmordskandidater, mentalpatienter, dagisbarn, blottare, alkoholister, cancersjuka och Tryggve P i Kungsbacka och Mats P i Klippan och alla stackars skadade ungdomar som har lyssnat på det här programmet ända sedan starten.
Vi ska visa dem med grisen skriker. Så ska jag passa på att stoppa in ett speltips så här. Det blir Nyvågs allra sista speltips. Lördagen den 23 juli, alltså om 3 veckor i Borlänge på Forum, så spelar grupperna Öronstörning, Kylskåpsmanglarna och Anti-Rakers. Och så ska jag passa på att berätta att i mitt förra Nyvåg för 3 veckor sedan så berättade jag om att man kunde beställa ett fanzine som heter Raped Ass. Som bestod dels av en tidning och dels av en samlingskassett. Och den här Raped Ass kunde man beställa från en kille som heter Ägget. Och så berättade jag telefonnummer. Och så var det många som ringde det där telefonnumret. Och då visade det sig att telefonen var urkopplad. Nu är telefonen i varje fall ikopplad igen. Så vi drar telefonnumret till Ägget en gång till. Alltså, från Ägget kan ni beställa Raped Ass, tidning och samlingskassett. Och det kommer att kosta 15 kronor plus porto. Och vill ni ha detta ska ni ringa till Ägget och han har telefonnummer 031-27-7282. Och skulle han inte svara nu om ni ringer alldeles här omedelbart så kan det bero på att han är tillfälligt bortrest. Det är bara att försöka igen lite senare. Adress till Nyvåg, Sveriges Riksradio, 10510, Stockholm. Ja, där hade ni för allra sista gången adressen till Nyvåg och hit kan ni alltså skriva ett litet tag till. Och så var det här med den här gåtan som jag berättade i början av programmet. Den här kända personen som sa följande tankvärda saker. Jag föredrar skinheads framför hippies. Hippies är så medelklassiga och snobbiga. De vet inte hur arbetare och ungar har det. Nå, vem var den här kända personen som sa det? Ja, det var en han och han sa det 1969. Ja, några kanske har gissat det, några kanske redan visste det. Det var ingen mindre än David Bowie som sa det 1969. Och rätt svar belönas med att få lyssna på en mycket framstående engelsk skinhead-grupp som heter Four Skins. Vi ska lyssna på deras debutsingel, den underbara låten One Love for Them. One Law for Them, The Four Skins debutsingel. Det har kommit mycket brev till Nyvåg som Klarin och Ulrika berättade. Och på sistone så har det kommit många brev som vill ha reda på varför Nyvåg läggs ner. En del tror till och med att Håkan och jag har bestämt det. Men så är inte alls fallet. Vi vill givetvis att Nyvåg ska fortsätta. Nej, orsaken till att Nyvåg läggs ner är att ungdomsredaktionen har bestämt att programmet inte ska få fortsätta därför att man vill utnyttja Nyvågs programtid till andra program. Det är alltså inte radioledningen som har bestämt det här utan de som gör de andra ungdomsprogrammen som går mellan 6 och 9 måndag till fredag.
Jag ska ta och läsa upp ett utav de här många breven som har kommit nu på sistone. Det är från en tjej i Malmö som heter Helene eller Helena, och så här skriver hon. Hej Nyvåg. Jag blir så arg när jag hör folk säga att punkare är lata och destruktiva och bara klär ut sig och klagar på allt utan att göra något. För mig har punken alltid varit att starta band, egna skivbolag, musikföreningar, fanzines med mera. Att inte bara klaga på allt utan försöka göra något själv. Men så hörde jag Håkan säga att bara 2000 personer skrivit på namnlistorna för Nyvåg. Då blev jag jätteledsen. Hur tror alla de som gillar punk att de ska kunna skapa något eget om de inte ens orkar protestera mot att Nyvåg läggs ner? Jag hoppas Nyvåg får vara kvar. Och så vill jag tacka för alla underbara program. Även om ni inte alltid spelat mina favoritgrupper, så har det alltid varit lika spännande att slå på radion på tisdagarna klockan 6. Ja, så skriver alltså Helene eller Helena i Malmö. Och det är ett litet exempel på vad som har stått i de många brev som har kommit nu på sistone till Nyvåg apropå att programmet ska läggas ner. Håkan berättade förresten för 2 veckor sedan att det har kommit drygt 2000 namn på protestlistor för Nyvåg. Och sen det programmet så har det kommit in ytterligare ett par tusen namn. Nyvåg lider mot sitt slut och det är dags för den allra sista plattan i Nyvåg. Men innan vi lyssnar på den så ska jag be att få tacka alla underbara lyssnare från de här 3 åren som varit. Och jag ska be att få tacka för alla de brev, vykort, presenter, kassetter och skivor som har kommit till radion. Och skulle vi inte höras i Nyvåg eller i något annat radioprogram, så be jag att få tacka än en gång för den underbara tid vi haft tillsammans. Ha det så gott, här är Sundsvallsgruppen Massmedia och låten Sveriges Radio. Sveriges Radio med gruppen Massmedia fick avsluta det allra sista Nyvågprogrammet. Presentatör var Jonas Almqvist.